Hej loppa, hoppas allt är bra med er. Själv är sjukt bra. Idag så ska jag åka iväg till Huddinge för att hämta ut mina inlägg till mina skor, för jag gjorde så här avgjutning för någon vecka sedan. Och det är i Huddinge. Så ja. Nu håller jag på att äta macka. Eller håller på att äta. Jag håller inte på att äta nu. Nej. Nej. Och sen dricker jag iste. Och sen tänker jag göra kaffe också. Cappuccino kaffe. In med dig. Ja, har du puttrat färdigt snart eller? Wow, man! Lanterskäll! Jag tog inte kaffet! Jag tog två mjölkar. Okej, det här låter så jävla fel. Sätt den här så länge. Sen får jag ta typ ett glas istället. Kaffeglas. Och så får jag hälla i där. Men vad fan? Jag har inte gjort det. Vad fan? Ursäkta mig, men jag tog det vanliga kaffet. Det är därför det vart... Hej igen. Nu går det här. För jag ska ju till bussen. Det första man gör när man kommer hit är att gå helt fel. Eller inte helt fel, men ungefär. Everybody look left. Everybody look right. Everywhere you look, guys. Get in the spotlight. Not yet. Everybody look left. Everybody look right. Everywhere you look, guys. Nu ska jag bara säga god natt, så hörs vi imorgon. Hej då!